All right. Bra. Jättekul att ni är lite aktiva på föreläsningen. Det blir så mycket roligare då. Så vet jag lite grann vad ni, ja, vad ni funderar på liksom. Så kan, ska jag försöka hjälpa till. Alltså jag tycker inga svårigheter att man inte förstår. Men det har inga som helst problem med och att ni inte kan. Däremot har jag problem när man inte försöker. Sådär, så det, men det, så är det ju. Ja. Sådär, så inga frågor är för dumma. Inte alls alltså. Okej. Bra, vi har pratat då om oberoende mot uteslutande. Att de inte är samma sak. Och det är en viktig... Alltså folk förvirrar det. Så gör inte det, är ni snälla. Sen finns det ju oberoende av flera händelser. Alltså A1, A2, A3. Och det, då blir det lite mer komplicerat fast egentligen på samma sätt. Om vi har tre händelser till exempel och vi säger att de är ömsesidigt oberoende. Vad betyder det? Jo, det betyder att A1 beror inte på A2, beror inte på A3, A2 beror inte på A1, A3. Det blir liksom lite många test man behöver göra här då. Så det första är att man måste kolla att A1 och A2 är oberoende. Och det kollar vi helt enkelt genom att titta på sannolikheten för att A1 och A2 uppträder. Och det då ska faktoriseras som sannolikheten för A1 gånger A2. Okay. Så det här betyder då att A1 och A2, om det här gäller, så är A1 och A2 oberoende. All right. Men A2 och A3 måste också vara oberoende. Så att tittar vi på sannolikheten för det så måste det också faktorisera. Och A1 och A3 måste också faktorisera. Och sen så sannolikheten för allting måste också faktorisera. Så det är många fall man måste kolla här för att kolla om tre händelser är ömsesidigt oberoende av varandra. Och har man många så här så blir det många test. Och här så förklaras hur man gör. Man börjar så här och så får man lägga till en fjärde. Ni ser liksom att det här kommer att växa. Okay. Men i princip så får man kolla att alla sannolikheter mellan någon kombination utav händelser faktoriseras som produkten utav de händelserna. Produkten utav sannolikheten för de händelserna. Okej. Okay. Nu i praktiken så är det ju så här, okej, det kan komma tentauppgifter när man ska kolla om saker och ting är oberoende, men ofta i praktiken när man modellerar saker och ting så antar man att saker och ting är oberoende. Utan att liksom kanske kontrollera det. Det är liksom ett grundantagande för sitt experiment. Okej. Och det leder oss till när man har på varann följande experiment som ett väldigt kraftfullt sätt att förklara någonting som är komplicerat. Alltså har vi något som är komplicerat så är det ju, ibland liksom grundgrejen är att okej, vi tar det i steg. Vi gör det här och baserat på det så gör vi det här och så gör vi det här och så gör vi det här och så får man det här jättekomplexa saken då. Så sekventiella experiment är en sekvens utav subexperiment. Ett experiment som består utav en sekvens utav delexperiment. Och ett sätt att illustrera det här på det är att med träd. Så vi börjar här någonstans, roten, så trädet ligger ner här då. Och då kan antingen A1 eller A2. Så det här är liksom utfallet utav första subexperimentet. Det kan vara A1 eller A2. Och då finns det en sannolikhet för att A1 uppträder. En sannolikhet för A2 uppträder. I det här fallet så är det ganska enkelt. De hänger ihop dessutom. För det finns bara två utfall då. Så den ena är 1 minus den andra. Men ja, så där skulle vi kunna rita det då. Nästa förgrening här är att vi gör ett experiment till och då kan utfallet vara B1, B2 eller B3. Och då är utfallet, första utfallet är B1, andra utfallet är B2, andra utfallet är B3. Och det som man då ritar här vad heter det här på svenska då? Strecket här mellan nod A1 och nod B1, edge heter det på engelska här då, är den betingade sannolikheten att B uppträder om A1 har uppträtt. För vi tänker oss här att vi börjar från första experimentet så blir det A1. Och sen blir det B1. Och går från A1 till B1
då är det, med, det man sätter här då på grafen är sannolikheten för B1 givet A1. Ni ser här att alla de här är de där. Och varför är det här nyttigt? Vi kommer strax att se det. Okay. Men vi kan ju roa oss med att göra sådana här saker. Så får vi se om det är användbart eller inte. Okej. Okay. Sen kan det ju vara så då att utfallet av första experimentet var A2. Så det finns ju liksom en motsvarande förgrening där. Skillnaden här då, det är att allting som står på betingningen här är ju nu A2 istället för A1. Annars är det identiskt. Samma typ då. Okej, och så kan vi ha ett experiment till då. Kanske blir... Säg att först blev det A1, sen blev det B3. Och sen så blev det C1. Då hamnar vi här i C1. Så C1 består utav då... jag kommer till det alldeles strax. C1. Eller C2 eller C3. Okej. Och det som har hänt här nu då, det är att det som står här, ni ser att det är samma sak. Det beskriver historiken till hur jag kom till C1. Först gick jag genom A1 och sen gick jag genom B3. Så här står det A1, B3. Och så hamnar jag i C1. Så om man skulle summera vad den här noden beskriver, så beskriver den en sekvens av händelser, nämligen att A1 uppträdde, B3 uppträdde och C1 uppträdde. För det är den vägen som vi har tagit genom trädet här. Känns det rimligt? Okej. Och sen så kan det ju då liksom... Vi har massat, det får inte plats här på bilden då, men ni förstår att det här grenar ut sig här. Och de är precis likadana, det är bara att det som vi betingar på här är historiken. Så att om vi kommer till C1 här till exempel, så är historiken då A1, B2, C1. Så det kommer vara olika betingningar på dem där. Men de slutar alla i C1, C2, C3 till exempel. Okej, och varför är det här då bra? Jo, säg då att vi skulle räkna ut sannolikheten för att A1, B3 och C3 uppträder. Alltså, vilken sannolikhet är det då? Det är den sannolikheten. Hur skulle vi kunna räkna ut den? Jo, med hjälp av betingningsreglerna så skulle vi kunna skriva det på det här sättet. Det är sannolikheten för att först A1 uppträder och sen sannolikheten för att om A1 har uppträtt att B3 uppträder. Och det är oberoende av varandra, så vi multiplicerar de sannolikheterna med varandra. Och sen så är det en sak till som ska hända, nämligen att C3 ska uppträda. Och då multiplicerar vi med sannolikheten att C3 uppträder när vi vet att A1 och B3 har uppträtt. Det är liksom, det här är historiken. Och så multiplicerar vi ihop dem bara. Okay. Så att summera, liksom, om man nu vill räkna ut en komplicerad händelse här, nämligen, eller en komplicerad uttryck, sannolikheten för att A1, B1, B3 och C3 uppträder, där A1, B3, A, B och C representerar tre på varann följande experiment. Då kan man uttrycka det på följande sätt. Alltså sannolikheten för att A1 först uppträder gånger sannolikheten för att B3 uppträder givet att A1 redan har uppträtt gånger sannolikheten för C3 givet att A1 och B3 har uppträtt. Jag tror jag sa någonting om att de här experimenten ska vara oberoende av varandra. Det tar jag tillbaks. Det här gäller generellt sett. Okej. Det känns som att det här kanske var lite konstigt, eller? Ja. Jag bara frågar, för i vanliga fall när man kollar bara, men att B3 har skett utgått från att A1 har skett, så multiplicerar vi ju med sannolikheten för A1.
varför där i den sista termen multiplicerar vi inte med möjligheten för B3? Ja, precis. Nu måste jag kolla här liksom. Kanske låt mig försöka på tavlan här för att se hur det här går. Vi är ute efter den här sannolikheten då. A1, B3 och C3, var det så? Så, okej. Då kan vi tänka oss här då att vi använder vad ska vi se här? Sannolikheten för AD bara generellt kan vi alltid skriva som sannolikheten för A givet D gånger sannolikheten för D. Så. Okej. Hur vi tänker här då, det är att vi tänker oss där är D. Okej. Då kan vi skriva det här som PA1. Ska vi se, nu blir det i fel ordning när jag gör så här. Vi gör så här. Vi räknar ut P av C3 givet, det där kallar vi för D, A1 B3. Så. Gånger sannolikheten för det som vi har det här. Right? A1 B3. Ja, och sen tar vi nästa steg på den då. Och då skriver vi det här som P C3 givet A1 B3. Och den där skriver vi som P B3 givet A1 gånger P A1. Så. Så man liksom rekursivt rullar upp det här. Bra. Fler frågor? Och det här är ett väldigt kraftfullt sätt liksom att räkna på komplicerade beroende händelser då. Men även när de eller beroende experiment. Oberoende experiment då, om vi går in på det. Det är helt enkelt så när de här experimenten är oberoende. Det var upplysande. Så låt oss ta ett exempel. Vi singlar slant. Det är liksom det basexperimentet vi gör. Singla slant, antingen krona eller klave. Det kallas ibland för en Bernoulli trial eller Bernoulli-försök. Det fanns massa gubbar Bernoulli, en familj Bernoulli som var matematiker. Det finns två utfall av en slantsingling, 0 eller 1, alltså krona eller klave. Vi kallar det för 0 och 1. Och sannolikheten för att vi får 0, det kallar vi för P0. Och sannolikheten för att vi får 1, det kallar vi för P1. Och P1 är 1 minus P0. Så ibland så skriver vi bara P för P1. Och så fattar vi att P0 är 1 minus P. Okej, men så här skulle vi kunna beskriva en slantsingling. Och säg att jag håller på att singla slant och försöker hålla reda på sekvensen av krona och klave. Då får vi vad som kallas för en oberoende Bernoulli-försök. Och skulle vi rita ett träddiagram för det så börjar vi. Första slantsinglingen 1 eller 0, krona eller klave. Och så fortsätter vi nästa, krona eller klave. Och så fortsätter vi så, krona eller klave. Så här har vi gjort 3 stycken slantsinglingar. Vad vi ser här nu då är att det som står på förgreningen här är alltid densamma. Så här står det P1, alltså sannolikheten att jag får, säg, krona i slantsinglingen. Nästa gång jag singlar slant, det är sannolikheten att få krona. Den är fortfarande P1, för den beror inte på vad utfallet var av det tidigare experimentet.
Så här behöver vi inte beting, eller rättare sagt, i och med att det är oberoende så försvinner betingningen. Vi skulle kunna rita upp det här diagrammet som vi gjorde tidigare, men så tar vi bort alla betingningar för de är oberoende av varandra, försöken. Okej, okay. Och så fortsätter man så här. Man ser att det är liksom, det är väldigt reguljär graf här. Okej. Okay. Och så säger att vi skulle då räkna ut sannolikheten för Anna i den här noden. Den här noden motsvarar att vi var 101, alltså 101. Och sannolikheten då för 101 är sannolikheten för 1, sannolikheten för 0 gånger sannolikheten för 1, eller P0 gånger P1 i kvadrat. Det hoppas jag inte var så svårt. Liksom. Ja. Sannolikheten för den där som är 110. Ja, det är ju sannolikheten för 110. Det är P1 gånger P1 gånger P0. P0 gånger P1 i kvadrat. Ser vi att de här är likadana. Okay. Nästa, den här noden till exempel 011. Så räknar vi på så får vi det till P0 P1 i kvadrat. Och då ser vi här att ja, vi fortsätter här lite grann och sen så hade vi 111 där. Här. Och då får vi P1, P1, P1. Så det blir P0 upphöjt till 0. Det är ett fancy sätt att skriva 1 på. Gånger P1 upphöjt till 3. Okay. Det finns ett skäl varför jag skriver så där. Trust me. Och så kan man räkna på här då. Så. Det är inte så svårt. Men vi kan gruppera de här när vi har oberoende experiment här. För då ser vi att många av de här sannolikheterna är likadana. Och om vi då tänker oss ett utfall som vi betecknar med E. Så det är en händelse E med subskript N0, N1. Det är händelsen att det är N0 nollor och N1 ettor. Ibland så kallas då när utfallet är en etta för en success och nolla för en failure. Så det ibland så säger man så. Och då är det frågan så här, vad är sannolikheten för den här händelsen? Vi sätter in olika N0 och N1 här. Vi utför en experiment och så har vi någon fördelning i N0 nollor och N1 ettor. Och antalet nollor plus antalet ettor måste ju vara lika med hur många gånger vi singlar slanten helt enkelt. Så det här måste gälla. Okej. Okay. Right. Men då är frågan så här. Hur många av de här utfallen hade 0 nollor och 3 ettor? Ja, då ser vi. Det är ju bara den där, va? Okej. Okay. Så nu gick det lite fort här då. Det kan vara så här. Om man tänker oss här då, hur många utfall har en etta och två nollor? Ja, då får man ju titta bland alla sina mönster här. Hur många har vi där? Och då ser vi att den där funkar, den funkar. Den där funkar inte för den hade en etta och två nollor. Så den tillhör inte den. Men den här har en nolla och två ettor. En nolla, två ettor. Så den går in i den gruppen. Och här hade vi då två nollor och en etta. Det är de här mönstren. Och sen så hade vi ett mönster som hade tre nollor i sig. Okej. Och sannolikheten då för den här händelsen. Nollor och tre ettor är helt enkelt det som står här. Det vill säga P0 upp till 0 och P1 upp till 3. Okej, okay, vad är sannolikheten för det där då? E2. Jo, det finns tre stycken utfall. Och tittar man på dem, eller tre sekvenser utav utfall. Och tittar man på dem så ser ni att de har alla samma sannolikhet. Så det blir 3 gånger P1. Alltså, jag tar det igen. 3 gånger P0 upp till 1. Gånger P1 upp till 2. Okej. Okay. Vi börjar snart se ett mönster här. Så jag fortsätter här. Okej. Okay. Vad ser vi här då? Jo.
Här, 0, hittar vi där. Och 3 hittar vi där. Stämmer detta? 1 hittar vi där. 2 hittar vi. Ja, nu blev det ju lite opedagogiskt fel färg här då. Vi tar det där. Så, 1 hittar vi där i exponenten. Och 2 hittar vi exponenten där. Och det här stämmer. Ni kan kolla själva då. Så det är väldigt enkelt här att beräkna ut sannolikheten för de här händelserna. För jag vet vad som ska stå här. Alltså, jag vet vad som ska stå i exponenten för P0. Jag vet vad som ska stå i exponenten för P2. Enda svårigheten är att veta hur många utfall som har det här mönstret. Är ni med? Kändes det svårt? Right. Så, ja. Har det smugits in en 3 eller en snygg? I... 3. Ja, det har det. Tack, tack. Jag ska se om jag kommer ihåg det tills jag kommer på kontoret här då. Men här, det är ju bara... Vi ser ju här, det är ju bara ett utfall. Ja, just det. Så det kanske är bra. Extra tydligt då. Antalet utfall här är ju det som man multiplicerar med här. Så här hade vi då 3 stycken. Och det är den 3:an som vi ser här. Då. Bra. Ska se om jag vill göra en mental koppling där och se om jag kan fixa det där sen. Okej. Så att nästa steg för att lösa såna här saker, det är ju inte, alltså man ritar inte upp det här. Så det blir väldigt jobbigt, va? Och räknar och sånt där. Så det här är bara för att illustrera själva principen. Så nu går vi ner i kanske i gymnasiematten, jag vet inte, och tänker oss kombinatorik, liksom läran om att räkna saker. Låt oss göra detta, räkna hur många utfall som uppträder, som har vissa egenskaper. I de här oberoende Bernoulli-experimenten då, så vet vi att vi har... vad står det här egentligen? Ja, just det. Det är en summering av det hela här som vi hade på grafen innan. Och så ska vi börja räkna. Okej. Okay. Så Bernoulli-experiment på varann har subexperiment med 2 utfall. Så 2 möjliga utfall, det är för att vi har Bernoulli. Okej. Okay. Man kan ju ha 3 utfall, men då är det inte Bernoulli längre. Så att utfallsmängden, vad det kan vara i varje subexperiment, är 0,1. Det totala experimentet består av ett antal på varandra följande subexperiment. Vi kallar utfallet en etta för en success eller en framgång. Och utfallet 0, det kallas för en failure. P1 är sannolikheten för att en etta uppstår. Och det är sannolikheten för success. Alla de är samma sak. Det här är terminologi bara. P0 är sannolikheten för att 0 uppträder. Sannolikheten för en failure. Och det är 1 minus P1. Så ibland så skriver man inte ut P1 utan man skriver bara P här. Men då gäller det att veta liksom, var det för 1 eller 0. Sådär, så att man får hålla reda på det. Då. De här händelserna E med subskript N0, N1 är händelsen att av totalt en utfall, N0 plus N1, så var det N0 failures, alltså N0 nollor, och N1 successes. Då är sannolikheten för den händelsen något tal, som vi kommer snart beskriva vad det är, gånger P0 upphöjt till N0, gånger P1 upphöjt till N1. Där, menar vi hade N0 där, N0 där, och vi har N1 där och N1 där. De hänger ihop på det sättet. Och så är det något tal gånger det. Och sen så det här talet då är antalet bitmönster som består av en bitar som har exakt en noll nollor i sig och exakt en ett ettor i sig. Och den här kallas för multinomial koefficient.
Men när vi har bara två stycken alternativ så kan vi skriva det som en binomial koefficient. Den här har ni säkert sett förut. Pascals triangel eller någonting sånt, va? Om ni kanske minns det. Men i alla fall, på engelska så kallas det här då för binomial coefficient, och på engelska så säger man också, när man talar om det här så säger man n choose n noll. Alltså, och på svenska så är det så här att vi har en objekt och så väljer vi en noll utav dem. Hur många sätt kan vi göra det på? Och det är den binomiala koefficienten. Ett annat sätt att säga det på, det är ett antal n-bit mönster som har exakt en noll, nollor i sig. Och det är ju samma sak som att säga att vi har antalet n-bit mönster med exakt n1 ettor i sig. Det ena ger det andra, så att säga. Om vi vet n0 så är n1 bestämt. Är n0 bestämt så är n0 klart också. De hänger ihop på det sättet. Okej, okay. Och så då kan vi skriva ut de här ekvationerna då. Så att sannolikheten för den här händelsen är den här binomiala koefficienten. N över n0. P0 uppe till n0. 1 minus p0, n minus n0. Gillar vi inte p0 så kan vi skriva det här i p1 istället. Då blir det 1 minus p1 upphöjt till n0 som är n minus n1 gånger p1 upp till n1. Och sen så byter vi ut den binomiala koefficienten som n över n1. Same, same. But different. Alltså olika sätt att skriva. Ja, beroende på vad man har tillgängligt så tar man den ena eller den andra ekvationen. Okej. Okay. Förhoppningsvis inte superlurigt är det, så gå tillbaka och titta lite grann. Men det bygger egentligen på att man har tittat på det här trädet och sen så har man slutit sig till vissa saker utifrån det, och så kan man summera ihop det till den här ekvationen. Så att nästa problem är ju förstås här, liksom, hur ska man kunna beräkna den här binomiala koefficienten? Och det tror jag att ni har sett förut, men ibland så är det så att man har glömt bort varför det funkar på det sättet och bara kommer ihåg själva regeln. Så jag tänkte att vi går igenom bevisen lite snabbt här. Så kommer det här att kännas naturligt förhoppningsvis. Alltså matematik är lite så här, ibland så lär man sig bara en bag of tricks. Liksom en massa ekvationer, liksom, ja, är det på det här sättet så löser man svaret på det här, liksom, så gör man på det här sättet. Men mycket mer kraftfullt är att förstå varför en sak fungerar, varför det är korrekt. Sen kan man inte lära sig alla bevisen i hela världen, för då blir man aldrig färdig. Så men en bra avvägning av de där två sakerna är nyckeln till success, tycker jag. Okej, okay. Så om vi ska räkna saker och ting, då finns det liksom en fundamental sak som man börjar med. Liksom att kunna räkna saker är bra. Vi skulle vilja veta hur många element finns det i utfallsrummet och hur många av dem har ett vissa egenskaper. Så det är bra att kunna lite såna här räknemetoder då. Och den fundamentala principen för när man räknar saker och ting där, det är att om ett experiment består av två subexperiment, den första med N1 utfall, den andra med N2 utfall, då är totala antalet utfall N1 gånger N2. En väldigt kraftfull princip, även om den kanske låter harmlös i sig då. Så att om jag har två experiment, första experimentet kan jag ha tre utfall i, det andra experimentet kan jag ha fyra utfall i, då är det totala antalet utfall 3 gånger 4 är 12. Okay. 3 är det första läget, för varje av dem 4 möjliga utfall. 3 gånger 4 är 12. Okej. Okay. Och då om man då har K subexperiment och det JT subexperimentet har NJ, så blir det, man multiplicerar ihop allting bara. Okay. Så, permutationer. Roliga grejer. Så att vi har en ordnad lista, alltså det, ordningen spelar roll, utav K objekt. En sån lista kallas för en permutation. Och då kan man ju fråga sig, om vi nu har K K-objekt, säg K är lika med 10. Hur många permutationer finns det utav de där objekten då? Hur många sätt kan jag arrangera om de här 10 objekten? Och då kanske ni vet att det är 10 fakultet. Och låt oss bara enkelt bevisa det. Säg att vi har 3 objekt.
och vi vill lägga det i en lista. Okej. Vi börjar med att första experimentet är att välja en utav dem och sätta i första positionen här. Och det kan jag göra på tre olika sätt, va? I det här fallet tog jag B, men jag kunde också ha tagit A eller C. Okej. Nästa experiment, så att n-et, alltså antalet sätt jag kan göra det här på är 3. Jag kan välja tre olika saker att sätta i första positionen. Nästa, då har jag tagit, vad har jag kvar då? Jag har A och C kvar. Säg att jag väljer A då för att stoppa i andra positionen. Jag kunde också ha valt C, men nu valde jag A bara för att göra det konkret. Men hur som helst, jag kunde ha gjort det här på två olika sätt. Jag kunde ha valt A eller C. Så antalet utfall av experiment nummer 2 är K minus 1, det vill säga 2. Jag hade K från början, tog bort en möjlighet. Och då har K minus 1 möjligheter att fylla andra positionen i här. Och så tredje positionen då är inte så mycket utav ett val. Då har jag bara ett val kvar. Så N3 är lika med 1 här. Och hur många då permutationer finns det här då? Alltså hur många sätt kan jag arrangera om ABC på? Och så är de distinkta då. Är helt enkelt bara produkten utav de här. Det vill säga K-fakultet eller 3-fakultet i det här fallet. Okej. Så antalet permutationer utav K-objekt, K-olika objekt, annars så blir det lite mer komplicerat. Säg att det stod AAC, det har vi inte pratat om här då. Men säg att du har tre olika saker, tre olika objekt som vi vill arrangera om i olika listor. Så antalet permutationer av K, urskiljningsbara objekt, är K-fakultet. Kändes okej? Ja. Nästa svårighet då, eller nästa grej är hur man ska använda det här. Eller gör det här lite mer komplicerat. Vi ska prata om sampling utan återläggning. Och i det fallet när ordningen hur vi samplar spelar roll. Okay. Så vi har K-objekt i en mängd. Eller fel av mig. Vi ska välja K-objekt ur en mängd utav en saker. Så vi har en bollar och vi ska välja ut K utav dem. En bollar med olika färger till exempel. Och vi gör det utan replacement. Så att jag har en box med objekt. Jag tar ut ett objekt, ett efter det andra, och så lägger det på en rad. Det är det vi ska göra nu då. Okay. Hur många sätt kan jag göra det på? En fråga. Okej, så säg att vi då har 5 objekt. Då det första urvalet kan ske då på K olika sätt. Som jag sätter i första positionen. Så N1, fel av mig. Första, vi hade ju en styckna. Så det första valet kan jag göra på en olika sätt. Andra valet så har jag en minus ett möjligheter att välja vad som ska vara i andra positionen. Det som ska väljas i tredje positionen här så har jag fortfarande 3 att välja på här. I själva verket så N3 är N minus 2, N2 är N minus 1 och N1 är lika med 1. Ni ser att det minskar med 1 för varje urval jag gör. Okej. Okay. Så hur många utfall finns det här? Hur många sätt kan jag få 3 objekt på där ordningen spelar roll? När jag hade 5 att välja från början. Jo, det blir ju då N1, N2, N3. Och det är ju 5, 4, 3 i det här fallet. Eller generellt sett så är det N för första urvalet. N minus 1 för andra urvalet. Och vad står det här för krafts? Här ska det vara lite prickar liksom. Och det sista urvalet jag har är N minus K plus 1. Inte n minus k, eller hur? Utan n minus k plus 1. Annars så blir det inte inte k-faktorer här. Det kan ni enkelt kolla här. Här står ju då n som är 5 minus k plus 1. 5 minus 2, 5 minus 3 plus 1. Det är 3.
Ja, det där hjälpte inte ett smack, men okej. Så, vi kommer till slutsatsen här. Det totala antalet k-permutationer utav när vi väljer från en objekt betecknar vi som n med parenteser runt och subskript x här. Och det är helt enkelt n gånger n minus 1 gånger n minus 2, prick, prick, prick. Och sista faktorn är n minus k plus 1. Antalet objekt vi startade med och antalet gånger vi väljer från det. Plus 1. Okej, okay. Om vi nu vill fortsätta och skriva det här som en fakultet så ser vi att det fattas några termer. Och de termerna som fattas är ju n minus k, n minus k minus 1, n minus k minus 2 och så vidare. I själva verket så är det n minus k-fakultet är de termerna som fattas här till höger för att täljaren här ska bli en fakultet, nämligen en fakultet. Så att jag förlänger med n minus k-fakultet i täljare och nämnare här. Täljaren blir då en fakultet. Och så ja, nämnaren är kvar då som n minus k-fakultet. Okej. Så det här är antalet sådana här k-permutationer som vi kan välja om vi började med en olika objekt. Ni känner väldigt upphetsade över detta. Det här, alltså, kombinatorik är ju supertrist. Alltså, men det är som det är. Det är ju bra att kunna det här. Okej. Sista här då. Ja, varsågod. När jag började, den här sliden jämfört med den förra sliden. Var det egentligen samma sak du gick igenom? Eller för den förra så var det bara på fakultet? Ja, här. Det här är ett special... Nu ska vi se. Det här är ett specialfall när antalet objekt du börjar välja på också antalet gånger du väljer. Ja, precis. Ja, ja precis. Precis va? Okay, yes. Sådär, så att... Exakt. Jättebra. Nu ska vi se. Så, för att om det hade stått K här, då hade det blivit K-fakultet genom nollfakultet. Och det är K-fakultet. Bra. Yes. Så, terminologi. Så säg att vi väljer K-objekt utan återläggning från en mängd som hade en objekt till att börja med. Om ordningen spelar roll, det är det som vi har pratat om hittills, då kallas det här för en k-permutation utav en objekt. Om ordningen inte spelar roll, utan bara vad vi får, urvalet spelar roll, då kallas det här för en k-kombination. Okej, okay? Det här kräver ett exempel. Så att... Det här är ett ordnat, när vi hade fem objekt från början och så väljer vi tre objekt av det. Och då får vi liksom en permutation här till slut. Okay. Så det här är en permutation när vi har B, E, C, ordningen spelar roll. Så B, E, C är skillnad från E, B, C. Alltså ordningen spelar roll här. Men om ordningen inte spelar roll, okej. Okay. Och hur många sådana här permutationer finns det? Och det finns k-fakultet utav dem. Här är de. B, E, C, B, C, E, E, C, B, E, C, E, B, E, B, C, E, C, D. Alla möjliga kombinationer utav B, E, C. Alla möjliga permutationer utav de här tre elementen. Okay? Och det finns k-fakultet utav dem. Men vi ser att alla, om vi struntar i ordningen här så är det ju liksom bara en kombination av de här objekten. Det är B och C oavsett. Om ordningen inte spelar roll så finns det bara en sån kombination. Okej, okay. Och varför är det här viktigt då? Jo, för vi vet hur många k-permutationer av en objekt som finns. Det är nämligen det här. Oj, det där var en dålig färg. Det här som står här. Det är antalet k-permutationer utav en objekt vi har. Här står det ju också fel här. Då ska vi genast stryka den där. Så. Här ska det stå en k. Så.
det är så många objekt som finns här. Det var det som vi såg här på ska vi se. Den. Där. Nej. Ursäkta. Ska vi se om jag kan få det här gå lite fortare. Så där. Nej. Där. Okej. Hade vi en objekt och vi skulle välja K, ordningen spelar roll, då finns det så här många objekt. En fakultet är över en minus K-fakultet. Okej. Nästa grej som vi gör här då är att vi, om vi säger att ordningen spelar roll, så är det här samma urval. Okej. Det består av B, E, C. Skiter i vilken ordning det är, så vi kallar det som ett utfall. Hur många sådana utfall, hur många K-kombinationer finns det? Jo, då finns det N över K, det är antalet sådana här mängder vi kan skapa. Och så delar vi med antalet jag tror att jag hävdar motsatsen här. Nu ska vi se. Så. Och så startar vi om här. Så vi botar om det här. Så. Vad jag vill komma fram till här är följande. Här har vi ett antal utfall där vi har olika permutationer av B och C. Okay. Alla de här är olika. Hur många sådana här finns det? Jo, det finns K-fakultet så många, för att vi hade K-objekt. Okay. Så det är K-fakultet antal element i den här boxen. Okay. Alla de motsvarar en K-kombination, nämligen de består av objekten B och C. Vi skiter i vilken ordning det kommer i. Okay. Nu. Vi vet att antalet sätt vi kan skapa totala antalet sätt vi kan skapa en sån här k-permutation utav en objekt är den här saken. En subskript k. Det såg vi på tidigare. Men av dem så är K-fakultet identiska om vi tänker oss att vi har en K-kombination här. Nu inser jag att det här blir en väldigt komplicerad förklaring av den här ekvationen här. Och nu har vi bara, jag har bara 3 minuter på mig att försöka rädda detta. Vi kan väl göra så här att ni känner säkert igen formen för binomial koefficient som en fakultet över en minus K-fakultet gånger K-fakultet. Ni kanske bara kan köpa den då, tänker jag. Eller också så kan ni titta på det här i lugn och ro så får ni se om ni får någon reda på det här. Jag lyckas inte förklara det på ett vettigt sätt idag. Men i princip så är det så att antalet sådana här K-permutationer är mycket, mycket fler än antalet K-kombinationer. Och kvoten mellan dem är helt enkelt K-fakultet. Det finns K-fakultet mer permutationer än kombinationer. Det är det som är grundtanken här. All right. Bra. Nu ska vi se. Jag tänker mig här att vi vad gör vi här nu då? Vi tittar på den och så den. Vi gör den här också. Och så slutar jag, det lovar jag. Nu ska vi se om jag kan göra det här på ett vettigt sätt. Följande fråga ställer vi oss, som är hyperintressant, nämligen säg att vi har en bitar. Och så skulle vi vilja veta hur många utav de en bitmönstren har exakt en noll nollor i sig. Okay. Och då vet vi att vi kan forma ett sånt
en sån bitmönster genom att välja en noll positioner i bitmönstret där vi stoppar in nollorna. Och det är samma sak som att sampla en noll objekt, alltså noll positionerna, från en mängd utav en objekt, nämligen de tillgängliga positionerna. Okej. Okay. Till exempel, säg att jag vill generera det här bitmönstret. Vi ser att den har exakt tre nollor i sig. Okej. Okay. Ett sätt att göra det på, det är att jag först väljer ut var nollorna ska vara. Alltså position 2, 3, 5. Hur många sätt kan jag göra det på? Jo, jag hade fem positioner att starta på. Och så väljer jag första positionen. Jag väljer en 3. Då hamnar jag där. Sen väljer jag andra positionen. Och då har jag ju då 1, 2 och 4 och 5 att välja på. Säg att jag väljer 5. Okej, 5 här då. Och sen så har jag en position kvar att välja. Säg att jag väljer 2 då. Då fick jag 2 här. Så då får jag mönstret 3, 5, 2. Men egentligen så spelar det ingen roll i vilken ordning jag gör det här. För att det är 2, 3, 5 eller 5, 3, 2 eller någon annan kombination av det. Det blir ändå samma mönster. För att jag lägger in en nolla där, där, där. Men jag kan också lägga in en nolla först där och sen en där och en där. Okej, okay. Det spelar ingen roll i vilken ordning jag gör det. Okej. Okay. Så att antalet enbitars mönster med exakt en nollor, en noll nollor i sig är lika med antalet en noll kombinationer utav en objekt. Nämligen den här binomiala koefficienten. Och med detta, dessa visdomsord önskar jag er en trevlig dag och sen så syns vi på tisdag nästa gång. Glöm inte quiz, deadline på söndag. Mm.